Hej på er. Hoppas ni har en bra dag. Vill bara säga att här skiner solen idag. Det är riktigt fint ute. Så kanske går en liten promenad sen, jag vet inte. Annars håller jag på med att plocka ner alla julsak nu. Så nu ser det stökigt och bortplockat ut. Jag kan visa lite. Så ser det ut just nu. Jag vet inte om jag ska ta en paus eller om jag ska ut och gå. Vi får se. Men jag ska fortsätta lite mer idag i alla fall, tänkte jag. Ja, det blev utgång till slut. Jag tänkte ta de sista strålarna innan de försvinner över husen här. Ja, det var riktigt skönt ute faktiskt. Man behöver lite paus ibland också. Nu ska jag försöka ringa upp en kompis och snacka lite strunt en stund. Ja, nu är jag hemma igen. Det blev lite längre än jag trodde, så nu är jag lite trött. Jag ska ta en kopp te och sen får vi se om jag orkar plocka lite mer sen. Och packa ihop julsakerna. Då börjar bråken med att jag åkte ut till gallerian. Jag provar lite kläder och se om det är något som passar. Ja, vi får se. Ja, nu är jag äntligen ifrån gallerian. Men jag hittar lite kläder i alla fall. Förvånande nog faktiskt. Så att jag är lite glad. Ska visa dem sen. Ja, jag skulle visa vad jag köpt idag då. Två t-shirtar. Strumpor som jag behövde. Två par leggings och ett par stretch jeans och sen som legging jeans kan man säga att det är. Ja, så jag är nöjd. Brukar inte hitta så lätt kläder, men ja, nu kommer jag klara mig länge. Jag har inte kommit klart med julsakerna än, men lite fick jag undan, men det har ju minskat lite grann här. Och här har jag då gjort tre lådor. Har jag gjort. Eller jag har gjort två. Eller jag har gjort... Ja, jag har gjort två lådor och ska börja på den tredje och sista egentligen, det är bara det som är kvar. Men det får bli en annan gång jag får visa resultatet av det. För nu är jag trött. Ja, så vill jag avsluta vloggen idag med att tacka alla som har tittat på min julvlogg som jag hade. Det var riktigt kul att göra och även om det var lite stressigt så var kul att folk tittade och verkar tycka det var roligt. Så jag vill tacka att ni tittade. Så jättekul! Vi ses nästa gång! Hej då!